i årets Så mycket bättre är två exempel på återvändande artister som tidigare gjort succé i programmets förra årgångar, Albin Li Meldau och Darin Sanjar. Lasse Stefanstjärnan gör gärna om deras resa i framtiden, avslöjar han, inte nästa år, men om 4-5 år absolut, säger Olle Jönsson till Nöjeslivet. Samtidigt förklarar Jönsson att han kände sig klar med inspelningarna efter de 4 avsnitten som han medverkade i. På frågan om han vill att stanna kvar längre, svarar han: jag hade inte orkat, men jag kände samtidigt när flyget kom tillbaka till Stockholm att, fan, jag saknade det ändå. Men jag var så trött. När jag kom hem sa jag till min fru att jag går och lägger mig och sover i 2 dygn. Har du haft någon kontakt med några av artisterna även efter inspelningarna? Någon gång då och då har vi ringt och hört av, Anna och jag. Sen har jag haft lite telefonkontakt med Norli och KKV, med bägge de trevliga pojkarna, Sonny Fahlberg och Kent Kim Wadenhagrets Annem. Jönsson berättar med passion om upplevelsen på Gotland, och minns tillbaka på hur det gick till när han och artistkollegorna fick sjunga sina tolkningar för varandra. Enligt Lasse Stefansångaren sjöng artisterna sin respektive tolkningar 2 gånger vardera. Det är annorlunda när man gör det live, i tv. På platta kan man ju snygga till och mixa, men det är mer rakt på i tv. Ungefär som en direktsändning. Man gör 2 tagningar, sen är det inte mer. Hade det behövts mer så hade vi nog fått mer tid. Det kan i så fall vara om tekniskt strul, men jag upplevde aldrig något sånt. På TV4 bekräftar man att artisterna får genomföra sina sånginsatser under 2 tagningar, innan det sedan klipps ihop. Normalt gör vi 2 tagningar för det är trångt i ladan och begränsat med kameror. Så att vi får de bilder vi behöver. Inga begränsningar egentligen, men 2 brukar räcka gott för att bild, ljud och artist ska vara nöjda, säger Martin Nygren, producent på TV4, till Nöjeslivet. Jönsson tyckte att det hela sköttes mycket professionellt av hela teamet på Gotland, och är nöjd med upplevelsen. Det var jävligt bra. Vi alla var taggade och det var skarpt läge. We'll be right back.
We'll be right back.